Visst är det gott med en macka med bordsmargarin på. En smörgås, kanske med lite ost som pålägg, så blir upplevelsen fulländad. Visst är det även trevligt att steka i lite margarin. Det står en stomme till en godsvagn här vid lastkajen vid Antens järnvägsstation. Denna vagn ser kanske inte så mycket ut för världen. Denna vagn som en gång i tiden lyssnade till litterat VGJ GF 1084 och den har även lyssnat till litterat SJ GSP 300-377 och denna vagn byggdes av Södertälje verkstäder 1901. Enligt vissa är den enda bevarade av de ursprungliga pellerinvagnarna. Enligt andra är den inte original, men dock är den av samma typ och modell som de berömda 4 pellerinvagnarna som transporterade mjölk till Pellerins margarinfabrik från mejerier i Västergötland, bland annat från Håkantorp, Nossebro och Tråvad. Transporterna förekom under det tidiga 1900-talets första 2 decennier. Denna vagn hittades i Åseda på 1960-talet och köptes in av föreningen som senare skulle bli Anten-Grävsnäs järnväg. Och Zenit finansierade köpet och renoveringen. Vagnen har sedan renoverats flera gånger och blivit den omtyckta Pellerinvagnen. Nu pågår som synes ännu en renovering av denna vagn som är 6,2 meter lång och väger 4,8 ton. Här låg Pellerins margarinfabrik, som det så elegant ännu står på fasaden. Fabriken, denna Carl Fahlströms skapelse, stod klar här på Svangatan 2 i Olskroken i Göteborg år 1894. Det skulle dock dröja till 1896 innan produktionen kom igång fullt ut. Auguste Pellerin, eller Auguste Pellerin, som vi kanske borde kalla honom, blev en rik man och han hade fabriker i Frankrike, Tyskland, Storbritannien, Danmark, Norge och Sverige. Fabriken i Olskroken var den 3:e i Sverige. Den första öppnades i Helsingborg 1881 och 1887 startade den andra fabriken i Arboga. Inte konstigt att han hade råd att 1898 inneha den första bilen i Sverige. Produktionen växte snart hos Pellerin och antalet anställda fördubblades faktiskt nästan mellan 1897 och 1916. Växtmargarin var en stor produkt, men även kokossmör och smörblandat margarin. Margarin, det är döpt efter grekiskans ord för pärla och det hade uppfunnits på 1860-talet i Frankrike. Där rådde vid denna tid stor fattigdom och även brist på mat, och margarinet utvecklades som ett hållbarare och billigare alternativ till smör. På 1880-talet köpte Auguste Pellerins far patentet och tillverkningen var nu i full gång. Mejeribranschen såg dock smörproduktionen hotad av margarinet och förbud mot detta diskuterades. Och det slutade med lagstiftning om att ordet margarin måste användas i annonser och i försäljning. Och ordet margarin måste också stå på förpackningarna som det såldes i. Och det fick inte säljas i runda förpackningar, för de var avsedda för smör, utan det skulle säljas i fyrkantiga förpackningar. För tydlighetens skull. Detta ledde dock till en ökad exponering och försäljningen av margarin, som ju faktiskt inte var den äkta varan enligt mejeribranschen, ökade ordentligt. Och mest ökade den faktiskt på landsbygden, där ändå närheten till smöret var som störst. Pellerin gjorde tidigt mycket reklam för margarin, ibland i form av annonser, emaljskyltar
och på sina mjölkvagnar. Reklam i denna form var inte så vanlig i Sverige vid denna tid. Och särskilt då inte på järnvägsvagnar. De vita mjölkvagnarna utstrålade nog renhet i tidens anda. Och någon liten kyleffekt bör kanske den vita färgen ändå ha haft vid mjölktransporten. Järnvägen innebar ju trots allt att mjölk kunde transporteras längre sträckor. Före järnvägens tillkomst kunde ju mjölk bara transporteras ungefär en mil, den så kallade mjölkmilen. Nu hade ju mjölkmilen utvecklats till många mil tack vare järnvägen. Pellerins margarinfabrik tvingades stå still 1916 till 1918 till följd av råvarubristen under första världskriget. Och 1918 sålde Auguste Pellerin fabriken. Företagsnamnet kom dock att leva kvar ännu i flera decennier. Pellerins margarinfabrik kom med tiden att ingå i Margarinfabrikernas försäljnings AB, senare Margarinbolaget AB, tillsammans med Arboga margarinfabrik, Mustard och Son i Mölndal, Agra i Stockholm, Svea i Kalmar, Wadenbergs i Sundbyberg och Zenit i Malmö. Pellerins margarinfabrik slogs 1965 samman med margarinbolaget Zenit i Malmö och blev ett holdingbolag som senare kom att heta AB Aritmos. 1968 flyttades produktionen från Olskroken till Helsingborg. Då var det dock troligen ändå flera decennier sedan de sista mjölktransporterna kom till fabriken via järnväg. Låt oss drömma oss bort från detta vagnskelett och istället se framför oss tiden då vagnen stod här i anten, innehållande en mjölkvåg och en del mjölkflaskor. Tillverkningen är sedan över 50 år borta i Olskroken. Men det står ännu Pellerins margarinfabrik på byggnaden. Och här i anten finns det en Pellerinvagn som en dag åter ska vara renoverad. Och på museihallen i anten finns denna fina emaljskylt. Och inne i museihallen i anten finns dessa lådor och denna lilla kartong, eller är det en ask, som alla minner om en gången tid. Det är i vilket fall fyrkantiga förpackningar märkta med ordet margarin. Visst skulle det smaka bra med en macka med bordsmargarin på nu. Skulle det inte det?